vi är väl en bal på slottet. Klockan är 04.32 och Bergaby i Sälen borde vara becksvart och mörk vid den här tidpunkten. Men inte Vasaloppssöndag. Hej! Hej! Här har vi startnummer. 15198. 14 heter 14. Ja. Vad heter du? Patrik Lindqvist. Vart är du på väg? Till sjuan. Mora. Vi följer också med dig lite grann här. Okej. Okay. Hur har morgonen varit? Ja, det är lite smånervös nu på morgonen och ja, vad ska man säga? Laddat. Har du fått din frukost? Nej. Nej? Vi går och äter om en liten stund här. Ja, då är vi längst bak i en lång kö. Ja, så är det. Men det går nog ganska fort, tror jag. Ja, det är lite väntan på morgon. Ja, så det är... men det brukar rulla på allt fint. Du, det är en väldigt lång tid kvar till start. Hur tillbringar du de närmaste timmarna? Går och käkar en väldigt god frukost och tar det lugnt. Kollar så allt är med. Det finns fortfarande en chans att köpa ett annars. Men det har jag gjort ett antal gånger. Fålla lite lyckoönskningar och allmän så. Och sen så bara köra. Hej och välkommen till Vasalopps TV söndag den 2 mars. Idag har det 90:e Vasaloppet genomförts mellan Sälen och Mora. Och visst blev det en fantastisk dag. Strax över 14 600 åkare stod på startlinjen i morse. Det blev ju Norge som vann både på herr- och damsidan. Länge ledde Audun Laugaland och såg ut att vinna, men han blev i kappåkt med bara 1 kilometer kvar till mål. Istället var det landsmannen John Christian Dahl som var först in under den klassiska målportalen. Dahl var närmast i mål före landsmannen John Kjölstad och på tredje plats kom Jörgen Brink. Åh, Lisa, hur kändes det där? Åh, fruktansvärt spännande. Herregud, jag var säker på att jag skulle få en ensam killing på mål till slut. Men sen så nej då. Berätta hur du tänkte där på upploppet. Jag tänkte, ska jag kransa eller ska jag inte kransa? Vad ska jag? Men jag vågar faktiskt inte. Han kommer som fart och jag tror att han uppskattar nog att få kransen i mål. Det var hyfsat tajt mellan dem ändå. Så att, Vilken upplevelse för dig. Verkligen. Jätte... ja, verkligen. Och du, nu ska Daniel få jobba också, kransmasen som ska få ta emot segervinnaren här bakom dig. Ja, han har ju jobbat idag redan och åkt, men nu ska han få göra sitt finaste jobb då. Bra jobbat, Lisa. Ja, tack. På damsidan var det Laila Kveli som var starkast och här hade kransmasen Daniel Svensson lite mer tid att lägga kransen om en lycklig men väldigt trött vinnare. Två i loppet blev Britta Johansson Norgren. Som ni märkt tidigare i programmet så hade vi vår reporter Johan Pellas på plats i Sälen redan flera timmar innan starten gick i Bergaby i morse. Vi ska återvända dit. Hej, hej. Hej, hej. Är det bråttom? Nej, det är 17:30 som gäller då. Titta på klockan. Insläpp säger de. Är det viktigt att hålla koll på insläppet och tiden där? Om man vill komma fram i redet så är det ju bara 12 spår att göra det. Så att det blir trångt. Varifrån kommer du? Skåne. Trimma i norr om Kristianstad. Tränat ordentligt? Ganska hyfsat. Hej! Har du bråttom? Ja, men jag tänkte jag skulle hinna ställa mig i ledet innan de öppnar. Allt under kontroll annars? Ja, men jag tycker det. Jag har skidor och stavar här i så att det känns bra. Till vilken folla ska du? Jag ska till nian. Det är första gången jag åker så att det är öppet spår har jag åkt en gång förut. Så att... Hur länge har du varit vaken nu? Klockan är snart 5. Ja, jag vaknar 3:30. Så att nu är jag på. Tack. Hej, får jag prata med dig? Hej, väl. Vad heter du? Peter Serander. Du... Vad har fört upp dig så här tidigt? Att jag ska ta min fru mellan Sälen och Mora. Så det ska bli kul. Klockan närmar sig 6 och nu har saker hänt här nere på startgärdet. Målfollorna har öppnat upp och
skidåkaren är på väg in och lägga sina skidor på rätt ställe. Startled 4. Startled 4 i år, ja. Precis. Du hamnade längst fram i ditt led. Ja, jag valde att ställa mig här. Du ser alla ställer sig lite längre, men jag har en plan här att vika inåt. Du lyder planen? Försöker göra en snabb start och så vika, vika av inåt. Och, i och med att det går ihop till 12 spår längre bort. Nervös nu? Nej, det frös i väldigt mycket när jag provade att åka. Alltså. Ja, du stod och vallade lite grann. Ja, jag får lägga på burk nu så att täcka klistret lite. För det fryser i väldigt mycket. Det är rätt mycket lös nu. Så. Har det varit en bra morgon i övrigt? Så? Ja, absolut. Jag har inte sovit så mycket i natt som vanligt. Så. Du står och vallar om? Nej, jag försöker få bort snö och is. Det fastnar. Så jag ska nog lägga på lite burk, tror jag, så kanske det inte fastnar lika mycket. Är det inte så här man inte ska göra? Ändra så här sista? Ja, det är nog väldigt rätt. Men nu är det sista finishen, så går det åt helvete ordentligt. Nej, så är det. Du har kommit in i follan, du har hittat din plats. Hur tänker du? Nej, jag ska bara, nej, jag går här och pillar lite bara och myser, kan man säga. Och så försöker jag klart detta så jag får lite blåbärshoppar där borta. Det är det jag längtar efter. Långt senare kunde vi ta emot åkarna vid målet i Mora. Och visst var det många som hade fått jobba riktigt hårt i spåret under dagen. Hej, välkommen i mål! Tack! Hur mår du? Jag mår ganska bra faktiskt. Det gör jag. Det har varit skiftande förhållanden, kan man säga. Jag har varit alla skörer också. Ja, det med tanke på hur man trodde det skulle vara, så var det ju faktiskt bättre. Sen har det varit hård, lite lösa spår här och där. Men det är väldigt skönt att vara här i alla fall nu. Stämningen längs spåret har du? Det är bra. Det är helt okej. Det har varit trevligt. Så. Och du står här i målet och är ganska nöjd. Jag är väldigt nöjd, ja. Nu ska jag njuta. Ja. Grattis. Tack. Får vi gratulera prinsen till en god prestation? Tack, tack. Det känns bra nu, men det var lite hårdare än förra året. Så det är ganska nöjd faktiskt. Har stämningen varit god? Absolut, stämningen har varit superbra, tycker jag. Så nej, jag är nöjd. Vad säger prinsen om tiden? Ja, det är också okej. Okay. Alltså, det var... Jag gjorde vad jag kunde idag, och det var det räckte till tiden här. Varför är prinsen en så flitig gäst i Mora och Vasaloppet? Det behöver ju en tradition. Ja, nästan tradition. Alltså, jag tycker det var ett verkligt bra tävling som har lite distans och som har lite utmaningen ligger i distansen. Och, så att jag liker prova mig själv på det sättet, så det är super. Säg grattis. Tack. Hej, hur är det här då? Det är väldigt skönt. Känslan är skön. Vi är i mål och det blev inga rekordtider, men pannbenet höll. Hej, har vi 6461 som heter? Inge Blomberg. Blomberg. Välkommen in i mål. Tack, man kan nästan inte prata. Vilket äventyr. Berätta. Ja, jag har ju åkt några gånger och aldrig haft de här förutsättningarna. Och hela tiden åkte jag och tänkte på arrangörerna. För att vilket jobb de har gjort. Alltså förutsättningen för det här är ju frivillighet. Och folket i bygden, tack och grattis. Det var, för att det har ju varit fantastiskt. Inga spår, men ändå utifrån... Väderförhållandena, så fantastiskt. Grattis. Tack. Vid målet fann vi också en riktigt nöjd och glad vd för Vasaloppet. Hittade en glad Anders Selling i målfållan. Vad känner du? Jo, men nu känner man glädje. Det får man ju faktiskt uttrycka sig så. Det har ju varit ett dramatiskt upplopp, en upplösning på Vasaloppet idag. Och vi känner väl att vi har haft en precis lika dramatiskt upplopp i organisationen ända sedan i tisdags. Men nu kan vi nog säga att vi är i mål.
Ja, det är många goda minnen vi tar med oss från den här Vasaloppsveckan. Ja, absolut. Goda minnen och erfarenheter förstås. Om du skulle ytterligare lägga ord på de här dagarna och de här loppen, en kämpainsats med vädret, ja, men en arbetsseger. Ja, gemenskap och lagarbete utan dess like. Det har varit en prövning för organisationen, men jag tycker den här organisationen har visat att vi aldrig ger upp när vi ställs inför såna här prövningar. Då. Och nu står vi i målfållan och ser trötta men nöjda åkare komma mål. Ja. Vad tänker du när du ser de här damerna här bakom? Jag tycker det är en fantastisk belöning för oss att se de här åkarna som kommer i mål, som har kämpat hela dagen fram till nu. Då. Och det är en prestation. Jag tittar på eliten först. Jag menar, ser hur slitna många är och liksom, med vilken kämpaglöd de har tagit sig ner hit. Och det är kanske en ännu större prestation om man tittar på de som kommer längre bak i startfältet. Man kanske kämpat både 8 och 10 timmar för att ta sig hit. Det är en ganska vital 90-åring vi pratar om. Det är en högsta grad vital 90-åring vi pratar om. Nu ser vi fram emot de nästa 90 åren. Det har varit en fantastisk vintervecka i Fäders spår. Vi som har jobbat med den här produktionen tackar för att ni tittat. Imorgon bjuder vi på en resumé från hela Vasaloppsveckan. Vi ses då. Hej hej!